kliva nu på nästan en meter. Du får lyfta upp foten nu och hjälpa dig. Det är grepp får du ta. Det är det, ja. Då tar vi nästa. Är du informerad om vad du ska göra för någonting? Nej. Vill du bli det? Ja. Jag ska stanna på den sila här. Sen ska du få göra något väldigt, väldigt roligt. Okej. Okay. Gillar du höjder och sånt? Det ska vara jävligt roligt med höjder. Okay. Jag bara har hjälp här av min kompis att sätta på den här jävla. Västen är det. Får du gå lite framåt med mig? Jag står där framåt. Då får du lyfta på foten. Lyfta på andra foten här. Då får du kroka i armarna så gott det går. Nu ska jag spänna fast det här. Är du nervös? Ja. Det bör du vara. Ja, det är jävligt tydligt. Det som händer, det händer, Christian. Och ja, det kommer inte att göra. Han är testad över 300 gånger, så att än så länge är det bara två som har död. Nej, jag ska. Det var det. Nu ska vi spänna runt benen på det också, så du får ta ihop fötterna så gott du kan. Vad snälla kompisar har du. Alla som får göra såna här roliga grejer. Säg inte så mycket, du verkar väldigt tyst du. Ja, nu ska jag fundera. Fundera? Vad fan gör du det för? Jag stukar fort i det här på en hjälp. Det är inte så mycket att göra, för det är inte. Ska du ta två steg fram här till. Lite till. Och så stannar du där, så står du jävligt stilla nu. Ska vi se hur du sitter fast på den här. Sitter det fast, tycker du? Det är lite slapp. Det är slapp, säger du. Det ska vara det, annars gör det jävligt ont. Vad snygg i sån här då, du. Ja, det är det. Vad tror du ska göra för något nu, då? Bandiga. Bandidja? Det är fan, har du gissat jävligt rätt, du? Christian, du kan flyga, du är inte rädd. Nej. Så, nu sitter du fast här. Det är bara ett fall. Nu är det som säger att du ska ta ett litet steg fram. Jag är med här, du kan inte göra någonting här. Ta ett steg fram här. Ska du öppna lite låsat på? Och nu, går du längre fram nu. Kommer du ramla så gå inte än. Nu ska du hålla händerna så nära kroppen som möjligt. Och så vinklar du huvudet lite framåt. Så då, nej, ner med huvudet. Och så släpp inte ut armar och sånt förrän du hoppar. För att göra det så får du jävligt ont. Det får du inte göra. Vad sa du nu? Du ska hålla händerna så. Rätt ner. Bort på tag. Och allting sitter på. Sitter fast i grejer. Så nu tippar du bara rakt fram när du känner att du är redo. Får jag se något eller? Nej, för fan, du ska inte se, du ska hoppa. Du bara tippar rakt fram. När du är redo så tippar du. Kom igen, Christian! Kom igen, Christian! Kör bara! Kör bara! Det är en jävla upplevelse. Jag ska bara hålla så här. Jajamän, bara hålla in händerna. Håll in händerna, för vi ska hålla i rätt fickning, så du sa.
Och så bara rakt fram. Du kan hålla i dem om du vill. Så, så kan du hålla. Kom igen då! Christian, hur är pulsen? Åh, den är hög. Jag tänkte nu fan jag trodde du skulle stå en bra stund, ja. Nej, jag tänkte det är lika bra att få det gjort. Ja, det var bra, jag tänkte. Ja, det är fan bra jobbat, Christian. Det var jävligt bra vågat, alltså. Ja, det är bra jobbat. Han tog då instruktioner. Ja, det gjorde jag. Bra spelat, Svärd. Ja, får jag säga? Ja, grymt. Helvete, svensexa med Christian, bungyjump avklarat. Det var första steget. To be continued.